Stolde 13 skal det være, va? Grafen beskriver en funktion som vi ser her nu. Jeg har bare kopierat her så att det blir tydligare. Beskriv funktionen med vardetabell, så ska vi bara avläsa punkten där. Till exempel den här punkten, det måste vara negativ 1. När x är 0 så skriver vi 0 där. Där är 0. Skriver vi 0 där. Och y är negativ 1. Och sen när, som ni ser här nu, när x är 1 så har vi så har vi 0 istället. Sen den där punkten, när vi har 2, x är 2. Aha, nu ser jag att. Och sen har vi positiv 1. Sen när vi har 4, jag fortsätter här nere, så har vi 3. Så. Och det skulle vi göra b efter det. Så, vilket är y-värdet när x är lika med 3? Så tittar man här. X är lika med 3. X är lika med 3. Så y-värdet måste vara 4. Nej, 2 menar jag. Så ni kan skriva y är lika med 2. Och vilket är y-värdet när x är lika med negativ 2? Så tittar man x är lika med negativ 2. Och så går man ner till negativ 3. Så har man den punkten. Så ni kan skriva y är lika med negativ 3. Och sen, Bob säger att funktionen kan beskrivas y-värdet är x-värdet minus 2. Så om ni tittar här. Tack ska du ha, du som har påpekat att jag har gjort fel här. Jag har förvandlat lutningen och m-värdet då. K-värdet och m-värdet som jag sa i min kommentar. Men jag ska rätta till det. Om man tittar på när x är 0 här. Och då får man negativ 1. Det där punkten. Det där som hela tiden som istället av Bob skulle ha sagt minus 1, inte minus 2. Annars skulle jag få i den där punkten. Men det gör den inte. Ja, så är det minus 1. Y är lika med x minus 1.